Det är alltid tråkigt att lämna skolan. Det är liksom man skulle vilja vara med till slutet. Jag hade nog velat vara kvar till slutet, ska jag säga. Men jag blir liksom inte väldigt nära vän med vem som helst. Men jag och Jerker funkar väldigt bra ihop och hade väldigt mycket samma värderingar. Guide you. Om det brukar vara kul så är det just nu dubbelt så kul på McDonald's. Nu finns både en leksak och ett demo-CD-ROM-spel med två hela banor från Rayman 3 i Happy Meal. Välkommen! Kan du bevisa att du fått färg? Ja, det är klart. Och din tandkräm då? Kan du bevisa att dina tänder blivit vitare? Om en tandkräm inte bevisar sin effektivitet, hur vet du då att den fungerar? Med nyanskortet kan du själv se att White System gör dina tänder vitare. Pepsodent, bevisat effektivt. Begär, en av Magnums sju dödssynder från GB. Carlsberg, probably the best after ski in the world. Tribal Inc. Stenhårda albumet Surrounded by Freaks är här. Med To My Face. Och nya singen Don't You Push Me. Tribal Inc. Surrounded by Freaks. Ute nu. Mais je veux t'embrasser sous tout va bien. Je t'aimerai plus fort pour l'instant. Je veux gagner ce jeu d'amour. Edith Wipe and Clean har överlägsen uppsugningsförmåga. Edith, när du vill ha det bästa pappret. Just nu är det billigare än någonsin att bli mer mobil. Köp Nokia speltelefon 3510i med abonnemanget Comviq Max för bara en krona. Då kan du både skicka MMS-bilder, vappa och spela Java-spel. Välkommen till någon av våra återförsäljare. De flesta misstag görs på tom mage. Nu kan du njuta av Minimils nya krämiga vaniljyoghurt tillsammans med Start. Finns i tre olika smaker. Minimil klarar suget mellan måltiderna. För ett perfekt och glänsande resultat rekommenderar ledande diskmaskintillverkare att du använder Finish till din diskmaskin. Varje gång. Finish gör kraftfullt rent. Jag ansvarar både för liv och död, kan man säga. Vad gör ni? Jag är journalist. Utan oss narkosläkare stannar allt, brukar jag säga. Jag är ingen talare. Jag satt just och funderade på en annan lustepisod på avdelningen. Det var i Lund när jag första gången fick upp ögonen för anestesi. Sedan hade jag Lund förmånen att få studera under professor Nilsson. Anestesivetenskapen har ju tagit väldiga steg framåt de senaste åren. Fantastisk utsikt. Precis som från narkos. Det är för övrigt överläkare. Och vi genomför en stor omorganisation nu som jag tror oerhört. Come back,
Vad gör du när Kalle är i jobbet? Tuffa advokater. No deals for anybody. Let's hang them all. Tuffa snutar. Now's the time to catch us in a good mood. Tuffa fall. I hit a wicket. Welcome to the bigs. Emmy Award-vinnare i lagens namn. Sent imorgon här på TV3.